lyfter Dahlin. Ja, tappar Dahlin. Och en att löpa på för Alenius. Sigurdsson sticker, sätter passning mot Patriksson. Bra lirat av Sundsvall. Han är Sigurdsson med 4-0. Ballerstedt som regissör på mitten nu. Titta, här blir det utor. Vasker tjuter, det är straff för Sundsvall. Med 7 minuter kvar. Vad gör han där ute, Ivo Vasker? Ja, ser på tiden stadion att han är fel ute. Sigurdsson har ju gått på en perfekt slag för 2-2 på nya parken. Sigurdsson.